allesammans, välkommen till en video. Nu så ska jag i alla fall... Okej, det är bra. Nu så ska jag i alla fall sticka till postkontoret igen eftersom jag hade stängt igår. Och lämna av det där jävla paketet. Min lilla, där är min fina lilla moped. Där är en kvinna som går med sina hundar. Han bajsar. I made it. Got the package right here. Jag tror att jag råkade radera klippet när jag gick ut på postkontoret. Men jag skulle i alla fall ska ha idrott. Hur gick idrotten? Ja, det var faktiskt inte jag. Du var väl så stilla mycket på matchen. Ja, kolla den. Aha. Så har vi lite musik, vi ska skriva egna låtar, så I better get to work. Super, super fun time. Oj, hej Svi. Hej. Titta, vi har fått tillbaka läxförhören. Det är maxresultat. Jag vet inte, jag ska se på utmaningen. Du mosar din kin mot kameran. Jag vet inte, för det ska höra och sen så det ska vara stabilt. Nej, jag pekar med fingret. Vad fick jag? Vad fick jag? Jag vill gå igenom det först. 4, 3, 2. Jag fick fem, men om du hade lyssnat på mig innan så jag sa jag det. Är, vissa av C-frågorna kanske det är värt en 2 minuter faktiskt. Vad var det med namn? Nej, vi ska bara ha lite tillbaka. Ja, vi ska ha. Men de sitter så och ska ta en selfie. Så bara kollar man på dem och börjar skratta åt dem. Det är så jättemosigt. Jag lägger ner mobilen. Ja, vad fan. Mer i den vloggen. Hej, hej. Gå ensam. Jävla gicka. Vilken är du? Nu är vi på Ica och ska äta. Eller hur? Ja. Vad tjusig du är. Hallå? Va? Åh nej. Ja, okej. Okay. Yeah. Lycka till Simon. Tack så mycket. Ja. Vi har ett paket. Vi ska ta och öppna det. Jag har ingen aning om vad det här är. Ah! GoPro stickers. Det. Eller kanske, vänta ett tag igen. Det där så länge. Let's take the black one. Vänta, jag kan sätta en stol som dator. Det. Nu behöver jag bara någonstans att sätta det här jag drog igång. Mitt här så. Tack för att ni kom på bloggen. Hej då!